Vi på Västkustvillan, vi är en husleverantör som jobbar väldigt mycket med kundanpassade hus. Vi jobbar med kvalitet. Vi bygger allt ifrån små stugor upp till stora hus och vi gör väldigt ofta specialhus, typ det som vi sitter i här. När vi ska välja en VVS-leverantör så är det jätteviktigt för oss att de jobbar enligt säkert vatten. De ska vara certifierade, de ska hålla sina leveranstider och vi vill kunna lämna över ansvaret på den biten som respektive leverantör ska sköta direkt i byggstarten. Och det har fungerat jättebra med komfortkedjan här. Så vi valde komfort till hela projektet. Och resultatet har blivit fantastiskt bra. När vi fick frågan från Västkustvillan och vi såg arkitekturen så tyckte vi att det såg jätteintressant ut. Framförallt att det var tre olika badrum och vi hade tre olika serier som passade de badrummen. Funktionen har ju varit en väldigt viktig del i det här projektet. Men samtidigt också så en hel del måttanpassade produkter har vi tagit fram också. Svedbergs och Komfort har ju haft en väldigt, väldigt lång relation till många år tillbaka i tiden. Det är också väldigt viktigt i ett sånt här projekt. Vi vet att en bra installation också gör att funktionen blir väldigt, väldigt mycket bättre. Komfort har varit med från början. Från avlopp, vatten, värmesystem och slutmontage med badrummen med möbler, blandare etc. Så det har varit ett jättespännande projekt att göra från start till mål. Vi har valt så en frånluftsvärmepump, modell NIB i detta fallet. Golvvärme i både första och andra våning. Så det är ju väldigt energieffektivt huset i sig. I ett sånt här stort och komplicerat projekt så har vi då bidragit med dels vår kompetens och certifierade montörer, kunskap och trygghet och liknande projekt. Det viktigaste som ett projekt för att det ska fungera det är ju samspelet mellan de olika yrkesgrupperna. Just att man jobbar tillsammans, hjälper varandra helt enkelt och får ett bra resultat. Vi skulle absolut vilja göra fler sådana här projekt. Dels för att vi kan bidra för kunderna och att vi kan leverera en trygg och komfortabel leverans och installation. Jag tror också att vi kan hitta på mycket innovativa och kreativa lösningar för våra kunder.